Hej igen. Och välkomna med på en ny veckovideo. Idag är det torsdag 30, alltså sista veckan i oktober. Och vi har varit till butiken. Och nu har vi köpt kött. Vis hurdant. Vi har tänkt laga någon form av koreansk stek, inte på traditionellt sätt, men att det blir på vårt eget sätt. Och så ska vi laga här rostbiff, så ungefär 4,5 kilo kött. Jag tror, men vi äter ju inte själv det förstås, så vi får nog bara äta det hit. Så på det sättet, häng med. Det har varit riktigt eländigt väder hela veckan. Det har regnat varje dag, ösregnat. Nu är det ett sånt klimat som vi bor i. Det är inte roligt. Men nu ska vi snart blir det veckoslut, ännu morgonjobb och sen blir det veckoslut. Och så har jag köpt en sak som jag ska visa senare. Nu har jag kastat ut min gamla arbetsstol. Jag har köpt ny. Den här är söndrig och eländig, så nu får den fara dit på släpkärran. Då ska vi lyfta in det nu, så får ni se. Här är nu så jättemörkt att det får bli till lördagen där. Att lyfta den på släpkärran. Där är den! Den väger lite otroligt att lyfta in. Men nu ska det bli lite bekvämare. Jag jobbar ju ganska mycket här hemma. Måste vara ordentligt stor. Nu är det fredag. Klockan är 9 här. Jag jobbar här hemma. Jag tänkte börja sätta den där rostbiffen snart i ugnen. Den ska vara fram lite i rumsvärme först. Det har just blivit ljust ut. Just och just, så just som det blir det här till på. Men vi tänkte ta ikväll lite rostbiff. Så nu är det bra tid att börja förbereda. Så där, nu har jag torkat den och nu får den vara där lite före ugnen. Och det är 1,3 kilos bit. Se här. Det är stöldalarm på kött och det är nog bra det. Folk är faktiskt så fräcka att de till och med matchar. Så på det sättet. Men nu ska vi se vad det blir. Då slipper jag testa ugnens stektermoment. Jag ska första gången testa. Nu. Tänkte jag steka den lite i stekpannan. Före jag sätter i ugnen. Och den varit fram där en timme. Så nu får den lite ut där i stekpannan. Ha! Det blir stekos nu in. Så där, nu har den fått fin färg. Nu är ugnen tills det blir en 60 grader i steken. På 125 grader. Nu är det 11 grader i steken. Inte den. Oj, det stiger snabbt. Det kan inte stämma. Det stannar nog sen på rumstemperatur. Så nu är det bara att vänta. Nu har den varit 1,5 timme. Nu bör det vara dags att ta ut det. 58 grader. Jag ska sätta den lite i folie. Så där. Så får vi se. Så får ni se vad vi lagar av det. Så här väder är den. Den är just 2. Jag hade steken just här ute på bordet. Och svalna lite. Under folie. Det har nog varit någon som smakar på den. Det var säkert en skata eller kråka. Jag fick köra bort en stor bit. Så det var inte bra idé att sätta ut och svalna. Jag körde bort det och så nu får den gå i kylskåpet, för dit har vi inte någon som plundrar. Nu är det väl ett sista möte och så börjar veckoslut.
Nu är det veckoslut. Nu är jobbet jobbat. Nu ska jag söka det andra huvudpersonen. Det är grått och det regnar och imorgon är det november. Men där såg jag på våra gamla videor att i fjol 1 november kom första snön, men nu är det nog inte någon risk. Det är 6 grader. Sånt. Snart blir det mörkt. Det är nu just ännu, men det är nu en timme så blir det mörkt. Där kom hon från arbetet. Hon har hämtat något pappbit. Jag har så mycket tavara i mitt skåp att jag måste börja laga sådana så jag kan ha dem i. Nu lagar vi sådana här tunnbrödsrullor här. Av den här steken som jag lagar på dagen. Här är första 3 rullade nu. Det har vi tänkt avnjuta ikväll. Och till fyllning har vi förutom rostbiffen så remouladsås under, så ett salladsblad och så rostbiffen, potatissallad och smörgåsgurka och så sån här marinerad rödlök. Så rullar vi ihop följande sats. Före jag rullar då. Jag känns fredag, men det kanske inte blir bastu idag. Nej, det är så mörkt och eländigt och sent. Inte det är sent, den är 5:30 just nu. Ändå. Vi får se om inte vi är där så blir det imorgon. Kött blir det ännu kvar hur mycket som helst. Lagar några rullar. Men jag är inte hungrig ännu så vi äter lite senare, eller vad? Jag är inte någon hungrig. Ja, så här. Får se vad det smakar, vi säger nu. Oj! Och så, vi har, vet ni, hela kvällen sökt julgardinerna. Och nu hittar jag dem. I vårt lagerutrymme hittar jag dem i en låda. Vi tänkte redan att vi har haft tjuvar. Men nej. Nu far de upp. Nu sätter hon julgardinerna upp. Nu är julgardinerna upp. Och jag hittade faktiskt Halloween-masken. Du gjorde? Jag blev diktator. Är det inte fint? Ja. Det är ju Halloween nu. Och här var lite småpojkar just och de frågade att ger vi karamell eller vill vi? Det heter på finska karkki tai kepponen. Nå tur att vi hade karameller för vi vet inte att det händer något hemskt. Jag är faktiskt så rädd. Jag skulle ha nog tänkt att jag tar kameran om det kommer. Jag blev så rädd när det knackade på dörren att jag glömde kameror och allt. Och på svenska heter det ju bus eller godis. Och vi valde ju godis förstås. Vi är rädda för bus. Här är någon som... Det är som någon skulle såga med... Nej, det där är riktigt... Motorsåg. Kan man nu såga med motorsåg idag på Halloween? Kanske man kan. Det är en som blev rädd när han var buspojka. Jo, kommer de fler gånger. Vi gav karameller. Laga här degen till frallorna imorgon. Vi ska ha varma frallor på morgonen imorgon. Nu har vi testat på de här rullorna. Oj nej vad det var gott. Var det inte så? Mm. Så det är jag nog 4,5 av 5. Vad ger du? Vad sa du? 4,5 av 5? Jag är 4 av 5. Ja. Det här lagar vi på nytt. För att jag tyckte ändå att det var lite segt det där köttet. Det var inte riktigt så jag... Rostbiffen var nog inte seg. Men ja, men man får tycka jo, som man vill. Jag är lite känslig så.
Men imorgon är det lördag, så häng med oss på vår lördag, så ses vi imorgon. Det är lördag morgon. Frallorna är i ugnen. Det är liksom halloween, fast vi hade igår bus. Vi gav karameller, bus eller godis. Det kommer säkert mera idag nu. Ja, kanske det. Nu kommer den tredje huvudpersonen på väg och jag tror på att söka de här halloweenmaskerna, så jag tänkte dra på den här babymasken när hon kommer. Får vi se om hon blir rädd för en vuxen baby. Får se just hur jag ser ut. Nu kommer. Nej. Hon blev inte rädd. Jag såg nog. Hon blev inte rädd. Aj nej. Jag ska dra i diktatormasken istället. Det ska jag sätta istället. Nybakta frallor. Och kaffe. Aj, det är jätte. Det ska bli gott den här helgdag. Vi har alla helgona. Det är nu lite. I Sverige. Har de samma dag? Jag vet inte hur det är annanstans i Norden. Men i Sverige i alla fall. Och halloween, igår hade vi Halloween. bus eller godis var här. Barn och Halloween. halloween. Men de har sagt annat dit i Finlandet. Men vi säger på finlandssvenska. Halloween. Halloweeni. Inte på finska. Nu ska vi bara lacka räsk stek. Men det blir nog en höstgryta så det jag lagar inte så som man egentligen ska lagas. För det blir så vattigt. Här stekar nu första satsen nöt och griskött. Så kommer det torka svamp i. Där är lök, morot och torka svamp och så lite buljong. Och så får det vara hela dagen i ugnen. Nu är grytorna i ugnen. Jo. Och gumman är här. Ja, den tredje huvudpersonen. Nu är vi hos den tredje huvudpersonen. Och nu ska vi ha varit och handla ny byggställ. Sån här lite mindre. Mindre som hon har här in, där ute har hon en större. Hon har idrottat mycket. Nej, det är mina priser, min fars. Så där såg jag ut när jag var en liten bloggare. Ja, sån där blev det. Där kan man hänga något smått. Där kan hon hänga sina näsdukar. Hon har någon näsdukar. Här är ett telefon för gången tid. Hallå, tyst är det. Äldre tittarna som ni kommer säkert ihåg som han har telefon. Vis det. 9. Töpsel är nog i, men det är nog frånkopplat. 3. 9. Hello! Morjens. Dit är solen. Nu blev det faktiskt lite bättre väder här. Vi hade tänkt täcka den på veckan, men det har regnat varenda ända. Men nu ser det bättre ut här. Så ska vi ta tag i det. Man måste hålla in. Och så drar du på vippun. Ja, jag vet om vilket skål. Åt mig. Sådär? Kan man hela tiden trycka? Hela tiden, jo. Ja. Det är då när Ser du. 80-åringen hugger ved. Ja, släpp båda knapparna. Sådär. Ser du? Nu högg du ved. Jag täcker husvagnen. Nåja. Men det går ju... Är det inte enkelt att hugga ved? Säg det, hör du. Det var mycket bra. Ja. Här är en bra grej jag som vi rekommenderar, som sagt. Man behöver inga hugg ved.
Och till och med gick kundu. Just det. Nu blev det karelsk-stek. Vad smakar det? Var tonades? Oj, det är nog så gott att... Ja, vi brukar laga lite så här. Men kött är ju karelsk-stek. Nu ska vi hugga i oss. Ja, det är ju så här mjukt. Det är helt mört, ja. Jo. När det har varit hela dagen i ugnen. Här kommer en pojke som håller vild. Hon är nog lite försiktig. Blev svansen tjock. Vet inte, syns det. Nu får det tredje huvudperson hem. Och vad ska vi göra ikväll? Ja, vi ska föra vår son på Halloweenfest. Det är nu det som vi har tänkt. Och sen ska vi nu ta det lugnt. Som man nu gör på en lördagkväll. Här blir en flicka fin. Det är det bästa hon vet. Bli kam. Som ni ser. Det är söndag morgon. Jag har lämnat zoomen på. Det är en otroligt fin soluppgång. Modis kom ut. Det är som hela den här. Som det skulle brinna. Det är varmt ut. Jag tror nog att det börjar regna idag, men får se. Vi måste sätta några remmar till det. Men nu är det dags att avrunda den här veckans video. Hoppas ni har haft lika roligt som vi har haft. Tummen upp om ni tyckte om. Kom ihåg att prenumerera om ni inte har gjort det. Så ses vi igen nästa söndag med en ny video. Det ska bli farsdag och det ska bli allt roligt. Vi ses. Och den andra huvudpersonen säger då hej. Hej. Och kommentera, det ska ni göra. Patrik från Tarkis, han filmar varje dag. Med kameran i handen, han går och står i rad. Från hem till Thailand, han visar oss allt. Hans vlogg är äkta, den är aldrig kall. Patriks bok är bäst, ingen kan förneka. Han talar svenska, här får vi veta. Från morgonens kaffe till kvällens strand. Patrik från Tarkis tar oss i hand. Hummer och middagar vid sjön. I Thailand han simmar, det ser vi ju så. Med vänner och familj han delar allt glatt. Patrik från Tarkis är livet så skatt. Patriks bok är bäst, ingen kan förneka. Han talar